Tjena läget, jag heter Gabby Banga och välkommen till Little Nightmares. I det här spelet så ska vi tydligen få uppleva våra barndomsmardrömmar på nytt igen. Det låter ju för jävla underbart, gör inte det? Kom igen så kör vi. Lite dimma, vad är det som försiggår? Hallå, är det någon där? Ett ljus uppenbarar sig. Är det ett spöke kanske? Ja, det där, det där ser fan ut som ett spöke. Hallå där! Spöke? Vad är ditt namn, spöke? Du ser spöklig ut. Skräm inte mig, snälla. Jag är bara ett litet barn. Visa lite nåd och barmhärtighet. Åh, herregud. Är det där slutbossen, eller? Det där är nog slutbossen. Hon såg riktigt elak ut. Och här är vi! Lilla pluttisen! Woo! Springer runt i våra fina lilla regnrock. Runt i pölen, plaska runt i pölen. Alltså när man var liten så var det riktigt kul att plaska runt i pölar. Det tyckte jag i alla fall. Och alltså... Är det en hon eller han? Jag tror att det är en hon. Alltså springer runt barfota. Det är ju riktigt konstigt. Men å andra sidan, vi är ju bara i en dröm. Åh, tjena trollen! Hur länge trollen? Så mörkt här. Kan det sluta vara så mörkt? Kan någon tända? Åh, där är en lykta. Hej, lyktan. Hej. Hej. Hur får jag ljuset uppenbara sig? F kanske för flashlight. Ja! I alla skräckspel så kan du ge dig fan på att du kan hitta en flashlight på F-knappen. Annars är det inget riktigt skräckspel. Hopp, in här. In i luckan. Just det, det är kontroll för att croucha. Tänd ljuset, tack. Så vi ser något, lilla gumma. Vi måste ju se vart vi ska. Kom igen. Kravla dig framåt. Framåt. Vi är tydligen på... någon båt, tror jag. Eller liknande. Med massa skräckliga individer. Som vill skrämma mig från vettet. Men det kommer jag inte tillåta dem att göra, aldrig i livet. Ingen skrämmer mig! Jävlar, det här ser hiskeligt ut. En riktig mardröm. Hallå? Är det någon hemma? Vad är det där borta? Vad är det där? En liten docka eller något? Vad ska jag med den till? Hej då docka, jag vill inte ha dig. Jag vill inte ha det, jag springer vidare. Men kan du tända ljuset och springa? Tänd ljuset och spring! Då, kryp under. En mysig soffa och någon har rök där. Gud vad mysigt. Är det farsan eller? Är det morsan? Vad var det där för något? Vem är det som stirrar på oss? Kolla, när man går förbi. Går förbi? Nej. Alltså det var som att någon stod och tittade på oss. Fy fan vad vidrigt! Sluta! Titta på mig, jag är bara en liten flicka. Usch er. Hopp upp, hopp upp. Upp. Okej, där är... är det farsan som har hängt sig? Det ser ut som det. Ett kuvert, men inget brev. Ska dra stolen där kanske. Kan du ta tag i stolen, lilla flicka? Ta tag i den, så ja, bra. Så, hela vägen framåt. Och så flyttar vi på oss lite. Skjuter den lite mer framåt. Men grabba tag i den bakifrån, tack. Okej, det går inte mer. Jag var redan där. Och så hoppar vi uppåt. Yeah! Fan vad grymma vi är. Åh, hallå, tänd lyset. Vad är det här för äcklig gucka? Vad är det för äcklig gucka där på golvet? Är det någon som har bajsat på golvet eller vad är det där? Handavtryck på kylskåpet. Vad finns det här bort? Här kan man krypa in. Kryp in. Ett litet kryp in. Vad mysigt. Hallå. En liten lykta igen. Vad mysigt. Gud vad mysigt mellan lyktorna här. Men här kan vi inte göra något. Eller? Vad fan gör jag här då? Men alltså, sköjar du med mig eller? Ska jag tillbaka? Kanske ska jag öppna den här kylskåpsdörren eller frysen. Titta på om det finns något gottigt där. Kanske lite isglass eller något. Det skulle vara gott. Mums!
Okej. Öppna dörret. Öppna den lilla flicka. Bra. Åh, det var ett troll igen. Vad fan, varför springer de iväg från mig? Alltså, jag vill ju leka med de där trollen. Vem är det som ligger där uppe? Är det farsans dojor? Farsan, alltså han har ingen koll på sina saker. Det har inte jag heller i för sig, så vi kanske är jämlika där. Okej, hoppa upp. Hepp, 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 hepp. Glöm inte att tända sippotändan. Nej, vad är det där? Spring! Fan, en jävla igel. Äsch, äsch, vad snuskigt. Jag vill inte leka med någon. Och där är en till. Akta dig, de kommer efter mig. Spring från äckliga iglarna. Äckliga, den där ska vi dra i. Det ser jag klart och tydligt. Så hoppar vi på att ta den. Japp, och så springer vi. In i, vad är det här, en hiss eller? Woo! Japp. Sådär, grymt. Oj, någon stängde in oss. Trevligt, kan man klättra upp här? Åh, man kan dra bort den. Dra bort den! Coolt, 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 coolt. Åh, vart är vi nu då? Åh, trollen, vänta på mig då! Nej! Vad fan är det nu? Jag bara ramlar ner! Nej, nej! Det är sån här äcklig guck igen! Den lampan, eller? Nej! Vad fan? Nej, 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 nej! Alltså, va? Äckliga iglar! Skärp dig! Nej! Okej, då gör vi om det här. Tänd, tänd sippot. Jävlar, hur ska vi komma bort från de här? Hoppa, hoppa, hoppa! Putta ner dörren, bra, perfekt, tack, grymt. Fast de här äckliga iglarna kan hålla sig borta från mig nu. Jag tycker inte om dem. Verkligen inte. Men de älskar mig och det är helt okej att älska mig. Helt okej. Det betyder inte att jag vill kramas. Nej! Jag vill bara krama med dem. Åh, trollet! Kom, jag vill krama dig! Men troll, nej! Så vad fan? Okej, vi gör om det här en gång till då. Skärpa mig lite. Alltså det där trollet. Hur får man tag på de där trollen egentligen? Gå försiktigt nu. Försiktigt! Du kan inte springa i förväg utan att jag tillåter dig. Förstår du, lilla flicka? Det är jag som bestämmer vad du ska göra. Vad ska jag? Lite. Hitåt, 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 skitåt! Men det som håller på att vissla och håller på att göra massa ljud där. Vänta på mig, jag vill också vara med i det roliga. Och hoppa! Upp, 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 upp för trappan vi går. Upp, upp, upp. Alltså, hör ni det där visslandet? Vad är det? Är det någon monster som försöker locka sig till mig till sig? Ska jag väl säga. Kanske är det. Åhå, här har vi en liten vridis. Fel håll, fel håll. Åh, neråt. Vriden! Åh, nu öppnar vi någonting. Okej, på andra sidan. Jaha, ska vi väl hoppa över där då? Okej. Nej, du råkar tillbaka! Skynda dig! Skynda dig! Spring! Glid! Ha! Jag kunde glida! Det visste jag inte ens om. Coolt. Åh, hej luckan. Ska jag öppna dig luckan. Åh, trollet! Vänta på mig, trollet! Vad fan, trollet? Vad vill springa upp med trollet? Woo! Alltså, hon glider som ett pro. Kolla! Woo! Cool. Okej, okej, okej. Vad är det som försiggår? Den fan var det där uppe! Han såg ju rätt läskigt. Och nyfiken som jag är så måste jag självklart se efter vem det kan vara. Alltså! Åh, hjälp mig. Nej, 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 upp! Jag vill inte att du ska gå ner! Vad gör du? Kan du bara gå inåt? Fan! Ska jag släppa knappen kanske? Korkad som jag är. Hallå där, ögadörren. Hallå där. Vad händer här? Oj, elektricitet. Det känns ju som att jag kommer bli zappad ganska hårt om jag försöker ta mig igenom där. Hur löser jag det här då? Hur löser jag det här? Är det där en lucka där uppe kanske? Nu kan jag för fan inte komma igenom. Woo! Hörru, ögadörren, gömmer du någonting bakom dig? Jo då! Där är en som man inte kan nå. Nej, då... Look around by using... jag gör ju det. Aha, de andra. Man kan titta genom det här rummet. Ja, men... den här kanske man kan dra.
toabalsdörren. Typ. Cool. Är den bra sådär eller är den bra sådär? Jag tror fan att den är bra sådär. Så att den är fan bra alltså. Fan jag är grym alltså. Jag är grym. Asgrym. Wow! Släckte elen och så springer vi snabbt och fan. Spring snabbt som fan. Okej, och vad gör vi här då? Nu är vi i lekrummet. Fan vad trevligt. Jag ska smasha den här. Haha. Oha, farsan varit här och rökt igen. Äckliga gubbe. Men alltså, vad gör jag här? Och där är en till. Nej, nej! Den gick precis på! Vad fan? Okej. Jag fattar. Jag måste springa tillbaka. Och ta mig hela vägen hit. Men då måste det finnas en väg för det första tillbaka. Ja, men där finns det ju. Det är ju bara hepp. Hepp. Jag säger det är bara hepp. Hörru, lilla gumman, kan du hepp? Där kan jag inte hepp. Men hur fan hepp gör det? Kan du dra ut lådan kanske? Jo då. Okej, men skjut inte in det nu. Det är väldigt dumt av dig. Tut! Tåget, jag kommer alldeles strax. Jag ska bara gå stänga av elen. Är det okej eller? Jag ska bara stänga av elen. Elen ska av. Okej, nu måste vi vara jävligt snabba här. Kom igen nu. Men kan du ta tag i den? Men jag tar tag i den då! Men fan, är den för långt ifrån nu? Nej. Men jag bara, fan, kom igen. Nej. Men alltså, vad har jag gjort? Jag har inte ens rört på den här. Skärp dig. Lägg av. Så, grymt. Cool, spring snabbt som fan. Kom igen. Spring snabbt som fan. Spring. Alltså, jag borde ha tänt min lilla Zippo först. Men nej, det går bra. Det går bra. Vänt lite skit. Kom igen, skynda. Yahoo! Jag klarar det. Fan vad nice. Fan vad grymt. Det där var ju grymt. Som fan. Typ. Ish. Vem är det som gömmer sig här? Är det här typ fängelsedörrar eller? Jag vill inte ta reda på det. Jag vill bara bort därifrån. Jag vill bara till en mysig, härlig hörna. Dricka en god kopp choklad och... Okej. Nej, va? Va? Okej, någonting säger mig att jag inte ska bli upptäckt av det där ögat. Ska vi springa till sängen där kanske? Bakom sängen. Kom igen, försvinn med dig. Spring. Yes. Vad har hänt med de andra? Blir man förstenad? Okej, skynda. Ja! Yeah! Det där var nära. Det är en lykta. Alltså de här lyktorna, man tror ju att de är checkpoints, men det verkar inte som det. Eller? För när jag dog förra gången, då fick jag inte börja med en sån. Har jag fel eller? Jag vet inte. Jag känner mig lite korkad. Okej. Vilket håll ska jag? Höger eller vänster? Jag röstar höger först. In genom dörren. Hallå. Oh, nej, du skämtar med mig. Där är han. Jävlar. Alltså, kolla på det där. Han ser ju riktigt äcklig ut. Tjena kompis! Du ser inte mig, va? Vad gör du? Vet du att jag är här under? I helvete att du vet det. Hej då med dig. Men kan du skynda dig då? Kan du kravla lite fortare? Okej, spring. Hej då. Yes! Och nu då? Upp här kanske. Japp, upp här. Alltså, såg du den där snubben? Vad är det här? Okej, upp. Jävlar vilka långa armar. Han kommer ha väldigt lätt att få tag på mig, tror jag. Om jag inte passar mig. Alltså, shit. Shit, pommes frites, säger jag bara. Pommes frites. Okej, tänd. Inte lampan, tänd sippotändaren. Alltså hur många barn springer runt med en sippotändare? Det är ju sjukt. För den här lilla gumman kan inte vara äldre än typ så här 7 bast. 6. Tjena Rottis, hur är läget Rottis? Det är bra det Rottis. Okej, vad är det som händer då? Ont i magen eller? Hur löser vi det då? Jag tror inte att det finns någon läkare här i närheten faktiskt. Åh, vad är det här? Är det matsalen? Jaha, hon är hungrig. Ich habe Hunger.
som man lär sig på tyska lektionen. Och där, där sitter någon trevlig prick. Hörru, kan du ge mig lite käk? Kan du ge mig en god matbit, tack? Ser du att jag håller på att dö här? Snälla. Vad gör den? Vad gör den? Det är en hon, va? Men ge mig den. Åh, tack, vad snällt. En brödbit. Grymt. Ta den. Ta den. Ta brödbiten. Nom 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 nom. Grymt. Är vi healade nu? Läget är återställt. Tack så mycket. Det var asgrymt. Asgrymt snällt. Ja. Jag tycker det var asgrymt snällt. Och där är en liten lina som man kan hänga sig själv i om man vill. Men det tror inte jag att vi vill. Kan man öppna det här? Nej. Ska man göra någonting speciellt här? Nej. Tändzippot. Obekväma ljud. Försvinn. Okej, nice. Bara en liten passage här, tror jag. En liten passage! Och där är elektricitet, så det är inte går hit kanske då. Ser ut att kunna gå och klättra här borta, säger mina instinktiva barnögon. Mm. Och det gick det. Var ska jag nu då? Är det galler där? Ja, det var det. Det var det! Nej! Jag tror jag skulle ramla ner. Sluta skrämma så där. Bara lite flicka med fan skärp dig. En liten flicka med en mansröst, konstigt nog. Hej lyktar, för att tända dig. Tack så mycket. Hej hej. Alltså det blinkar ju där nere i hörnet. Det betyder att det är en checkpoint. Men okej, nu ska jag hoppa på en sån där liten filur. Kan du komma lite närmare, tack? Kan du komma lite närmare, tack? Eller vet ni vad, jag tror nog att jag tar och rundar av den här lilla delen här. Den lilla delen, den lilla halvlånga delen här. Så fortsätter vi helt enkelt i nästa. Oh, spännande spel, va? Jag gillar det. Alltså, den där långarmade snubben. Det känns som att vi kommer få uppleva många halvjobbiga moment med honom. Eller vad tror ni? Hoppas att ni gillar den här videon, och om ni gjorde det, se till att slassa under den där gilla-knappen, och varför inte också prenumerera när du håller på. Och varför också inte se till dina kompisar och komma och titta på mina halvflummiga, sjuka, kanske tråkiga videos. Jag vet inte vad var han. Vad tycker du om dem? Droppa ett kommentar och låt mig få veta. Så ses vi liksom i nästa video. All right, tjabba!